Med jämna mellanrum kommer Madeleine hem till svensk mark för kungliga åtaganden och tid med familjen, till exempel när Victoriadagen ska firas på Öland. Vardagslivet tillbringar dock prinsessan hemma i USA. Förutom att arbeta med World Childhood Foundation så ser Madeleine till att tillbringa tid med barnen, vilket hon gärna delar med sig av i form av bilder på Instagram. Nyligen visade prinsessan upp familjens utflykt till en pumpafarm, vilket småsessorna verkade tycka mycket om, och hon följarna får också ta del av bilder på familjens nya medlemmar, två hundar. Det är dock den senaste bilden som fått mest uppmärksamhet i flödet. Den nya bilden visar Madeleine, Chris och barnen som du aldrig sett dem förut. Happy Halloween 2022, skriver Madeleine tillsammans med bilden på henne och resten av familjen i deras maskeradkläder. Precis som alla andra amerikaner anammar de seden med att klä ut sig på Halloween, och vuxna är inget undantag. Prinsessan Madeleine har gått tillbaka till Flower Power-eran och bär en bandana, solglasögon, pälsväst och bohemiska halsband. Prinsessan Leonor är häxa iförd en lila klänning och hatt med spindelnät. Och Adrienne är utklädd till en glittrig enhörning. Prins Nicholas är utklädd till Tom Cruise i Top Gun, och pappa Chris har en stil som får många att höja på ögonbrynen. Wow, Chris, lyder en av kommentarerna till bilden. Underbar bild, om Chris, skriver en annan. Chris är den läskigaste, med den där peruken. Det krävs mod, ni är en underbar familj. Happy Halloween, så himla snygga. Thank you.
We'll be right back.